Tja allihopa, Dimmen här och välkomna till ännu ett avsnitt med Scrap Mechanic. Som vanligt kommer jag börja med att säga, gud vad ni är awesome, fortsätt vara så awesome. Över 500 prenumerationer, ni som har velat det, ni vet vad som gäller. Det kommer komma en vlogg denna veckan. Jag har inte spelat in den än, så att ifall ni har några frågor till mig, ställ dem i kommentarsfälten till denna videon. Och glöm inte att trycka på like-knappen ifall ni tycker om vinner. Det hjälper mig mer än vad ni skulle kunna tro. Alltså jag ska vara helt ärlig, jag trodde aldrig faktiskt. Det är kanske inte så stor sak för vissa som har 1 miljon prenumeranter och så här, men jag trodde aldrig faktiskt att jag skulle komma upp i 500 prenumeranter. Verkligen inte så snabbt som vi har gjort det. För att det har gått snabbt. Snabbare än vissa andra som har väldigt många prenumeranter. Tänker inte nämna någon annan. Men i vilket fall, jag vet nog att någon av er kanske var lite nervös att det skulle ta 2 veckor innan jag spelar in igen. Så var det inte, jag spelar in idag. Och det kommer att bli mer oftare inspelat, så det inte är varannan dag eller så. Jag ska någon gång försöka få det till dagliga videos när jag är igång med de andra serierna, som Minecraft då och Ark speciellt. Och vad ska vi då bygga idag? Jo, jag tänkte lite så här att i och med att jag har så mycket i skolan just nu, så har jag lite dåligt med tid med att sätta mig vid datorn. Så jag tänkte att vi bygger någonting lite enklare, men som har blivit frågat i alla fall 4 gånger. Och det är en drag racing bil. Så vi ska göra en dragster. Och ja, varför inte liksom? Det kan vara kul. Jag har sett vissa andra har gjort det på YouTube, men det struntar vi. Vi bara kör på. Nu ska vi se här. Vi ska ha en stol. Vars det kär. Nu ska vi se. Och ja, det var min otroligt dåliga tyska. Varför är den så stor? Det är ni som lurat mig. Ni har gjort den alldeles för stor. Men det är ju du som bygger. Ja, men kan väl skylla på någon annan än mig för en gångs skull. Det är så otroligt tråkigt att det alltid är mitt fel. Så har jag lagt över den också. Nu ska vi se här. Där har vi den. Så och så. Otroligt förresten roligt att se all feedback från när jag träffade när jag kom till 500 prenumeranter. Det var otroligt roligt att se alla som sa grattis och så vidare. Det är fruktansvärt roligt faktiskt. Och jag trodde faktiskt aldrig att jag skulle ha så mycket kommentar, likes och views och sånt som jag faktiskt har. Och det var länge sedan jag faktiskt fick så mycket bra feedback, måste jag säga. Så att det känns otroligt kul att ni tycker faktiskt om det jag håller på med här. Och jag kommer såklart fortsätta med detta. Även fast jag bara kommer att ha 500 prenumeranter, eller 512 som jag är nu uppe i resten av min tid här. Så ja, varför inte? Det är fortfarande 500 personer som tycker jag är tillräckligt bra för att prenumereras på. Så att ja, det känns helt okej faktiskt. Eller rättare sagt, det känns awesome. Nu ska vi se här. Nej, drag racing bilar har inte så stort där framme. Det kommer se ut som traktor nu, men jag bryr mig inte. Jag struntar i det. Så det är. Nice this is. Det ska ju stort ljud av. Stort. Jag kan prata ibland också. Words.
faktiskt. Ons. Ja, okej. Okay. Jag sa att det skulle vara ett lätt bild. Vi är klara. Okej, okay. Vi är klara. Kolla. Ytterst bra, ytterst bra. Då har vi det. Nej, vi ska se här. Ni kommer ihåg att jag kanske sa i förra videon att jag skulle förbereda mina videos mer. Det har jag gjort. Jag har gjort den här vägen. Kolla. Har jag gjort någonting mer? Nej. Har jag planerat byggnaden mer? Nej. Skulle jag göra det? Ja. Varför har jag inte gjort det? Hade inte tid. Skola. Kom igen. Om jag inte lägger ut en video så får jag höra folk som bara, när kommer nästa video? Och det är jättekul att höra. Om jag inte planerar det så brukar jag inte höra något negativt faktiskt. Så jag vet inte vad jag var på väg mot det. En madrass skulle vara skön, det är rätt trött. Men nu ska vi se. Block, block, block. Vi ska ha lätta block. Den har vi. Den har vi också. Den kan vi ha. Mm. Ja, någonting sånt. Vi börjar här. Ibland önskar jag att man kunde dra dessa också. Det skulle vara rätt skönt. I alla fall i creative mode. Mm, någonting sånt. Okej. Okay. Så här framme. Och så aerodynamisk den är. Jag vill göra ena sidan först och så kommer jag göra den andra off-cam så glider du på lite snabbare. Det är, men du är rätt smart ibland faktiskt. Nu tänkte du efter. Klipps kille. Förlåt, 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 förlåt. Någonting sånt. Någonting. Det kommer se ut som en traktor här framme, verkligen. Det kommer den göra. Det kommer se ut som en grålletraktor som byggde. Supergråle. Vi ska se här hur det kommer se ut ifall jag gör något sånt. Ja, alltså det får bli så. Något sånt. Så. Det är lite jobbigt här faktiskt. För att vad ska jag sätta där för att det inte ska se dumt ut? Först och främst måste vi ha den där. Det finns ju inga... De flesta här spelar ju Minecraft också och de flesta vill vara med på servern som jag tänkte göra också. Så det är jättekul. Det ser jag fram emot. Har inte hittat ett seed. Om ni har ett seed-tips på 1.9 så skicka till mig. Det bör vara, det är jag inte ute efter något överdrivet seed. Att man ska spana vid 15 villages med 180 stycken diamanter och massa sånt. Nej, jag är ute efter cool miljö. Jag är rätt sugen på att göra något speciellt i en öken. Så om någon har en stor öken på lager så skicka över sidan till mig. Skriv det i kommentaren där nere. Just nu pekar jag där nere. Bara så ni vet. Om jag skulle ha en facecam nu så skulle ni se att den. Herregud. Min röst försvann. Herregud. Så. Nu ska vi se, nu ska vi se. Nej. Visste ni om att om man håller... Bra tips. Ifall man vänder på Q, kan du hålla inne shift, shift och Q och så är den tillbaka på där du hade den innan. Så förhoppningsvis så slipper man se mig trycka fel 1000 gånger här efter. Om jag tänker på det. Jag vet att det är sen väldigt långt bak med använt mig av det. För så smart kan jag vara ibland. Okej, okay. Här är problemet. Varför finns det inte som i Minecraft? Om detta skulle varit det var det jag skulle komma till innan när jag glömde det. Det är man då förvirrad. Som vanligt, har ni inte märkt det? Jag är alltid det. Om det skulle varit
trappor i Minecraft, skulle man kunna sätta en där så skulle den kopplas ihop med de andra och se snyggt ut. Så skulle jag kunna få en så mjuk fin form på detta, skulle sätta ut nästan som en 60-tals. Måste vara 60-tals. Formel 1-bil fast som en dragracer. Men nu finns inget snyggt att göra och det finns ju ingen anledning att ha ett par lampor. Skulle man kunna sätta där, men det är en dragracing-bil. Hur många dragracing-bilar har ni sett med lampor på sig? Nej, precis. Ingen alls. Inte riktiga tävlingsbilar i alla fall. Så att... ja, vi kan ju inte bara låta det vara helt öppet här. Så att... Baby Duck. Ja, alltså... Det är ju vettigare än en lampa på en dragracing-bil i alla fall. Vet inte vad ni tycker, men... Jag tycker så. Så, ursäkt för det. Min röst försvann. Sådär någonting. Och det jag hade tänkt... Hör ni ljudet? Det är mer eller mindre att vi kör så... Nej. Ja. Kanske. Kanske. Vänta. Vem säger till att vänta? Antagligen mig själv. Nu ska vi se här. Alltså den där, vet jag inte riktigt hur jag ska göra. Ska jag vara så tråkig som jag sätter en sån där? Ja. Varför inte? Varför inte? Så någonting. Tja. Okej. Då ska vi se här. Någonting sånt. Ge mig en sekund så ses snart. Right back. Okej. Okay. I'm back. Då har vi lite till. Check, ja. Okej. Okay. Den är lång i nosen. Precis som de brukar ha. Så länge det inte är en funny car. Bara för att jag gör dem så lång i nosen. Men... Det hör inte till här. Jag ska bara sätta dem här också, tänkte jag. Okej, okay, bra. Vad behöver vi mer på en dragracing-bil om inte en snabb och enkel sån här roll cage. Jag kommer inte ihåg vad de heter på svenska, förlåt mig. Något sånt kanske. Så. Och... Nej. Jo. Alltså jag ibland. Och så blir det ändå ett nej. Bara för att jag skulle ju ha framåt också. Ja. Det som annars blev ganska så coolt. Sätter ut om ett sånt här. Whoop. Nej. Ta en sån då. Så där. Och så där. Oh yes. Tror jag. Om jag sätter dem framåt så då. Medan jag faktiskt sätter... Alltså det blev inte lika snyggt, men funktion. Funktion. Nu ska vi se här. Som sagt, som jag sa innan, otroligt roligt att se att det var så många som ville
spelade med min lilla maj på en server. Och så det ska fixas till. Som sagt, jag håller bara på att fixa ett seed och hitta vad jag ska. Hur tänkte jag nu? Var den ska hostas någonstans. Och sen har jag lite knappt med pengar just nu. Och som ni alla vet så kostar det pengar att ha en server. Så att det är också en sak som får spela in i hela ekvationen, så att säga. Något sånt. Ja då, det blir hur bra som helst. Det är ju så att sen är det även där. Ni får som sagt mer än gärna att ni rekommenderar spel jag kan spela eller vill, som ni vill att jag ska spela. Men tänk också på att spel kostar pengar. Precis som jag antar att ni många behöver, alltså precis som alla andra, har väl föräldrar som betalar spel till dem. Men det är inte alltid man har det och har tillgång till pengar alltid. Så att tänk på det, att det faktiskt kostar pengar. Jag kan inte bara köpa alla spel just nu. Jag hoppas jag kan göra det någon gång i någon snar framtid. Men just nu så är det lite svårt. Vi ska säga, vi gör så. Och så sätter vi dit en sån här. Tror jag. Ja då. Bara för att ge lite mer detalj. Ja då. Där har vi det. Så kan man såklart inte sätta de där. Men man kan sätta. Vad kan jag få sätta för block där då? Okej, om jag sätter de här bakom så här. Varför jag skulle vilja ha. Varför? Jag vill ju ha såna på motorerna. Varför då skulle det se ut som att det var insugen så? Ja, jag tänker ha kvar dem där. Kanske inte så precis, men inte så heller. Men nej, vänta. Nu är jag dum. Det, men du är alltid dum. Förlåt. Nu ska vi se. Vi ska ha den. Och så ska vi ha den här. Sådär. Och så bygger vi den så här. Så inte den där, utan vi tar den där då. Så. Och så sätter vi då den här där. Något så. Ja, det får vara så. Och vad har jag då tänkt här bak? Jag vet inte. Jo, okej, jag vet visst det. Om vi sätter. Så jag ska göra en vinge. Men jag vill inte göra en vinge som bara är liksom stolpar rätt upp i luften. Utan jag vill ha lite vinke på så. Precis som i Minecraft, har lite fantasi nu. Att det blir lite fyrkantigt, men så är det bra. Har lite fantasi. De är inte fyrkantiga. Det är en struktur som går bak så här. Var är nu den? Där är den. Okej, bra. Varför, om vi då tar till exempel den här. Sådär. Och sätter vi den där. Perfekt. Fyra kanske. Och så ska vi se här.
Kolla, jag kommer ihåg det. 1, 2, 3 och 4. Det är lika mycket. Ja, det blir det. Så vi en dag. Sådär, någonting. Så. Det är en vinge. Okej, vi har det. Nailed it. Okej, nu ska vi koppla ihop lite saker. Jag vet om att det finns mycket mer att göra på detta egentligen, men tid och så. Ni vet om, jag sa till er, du ska snurra åt rätt håll, du snurrar åt rätt håll, du ska dit och du ska dit. Jag har väldigt mycket i the school. Yes. Vilket gör det svårt för mig att spela in just denna veckan, men jag ska fixa så att det blir bättre och att jag kan faktiskt spela in mer. Oh, nu kommer jag på någonting vi behöver ha här. Någonting sånt. Behöver såklart en wheelie bar. Så vi inte stegar över hela tiden. Inte det stora. Vi ska ha det lilla ljudet. Där har vi det. Ja då. Frågan är, ska vi bara sätta så att det blir lite mer omslutet här. Nej, jag tror inte man skulle ha det på bara för att baksidan gör ingen skillnad på en drag racing bil för att, ja, stöv. Okej. Nu ska vi se här. Ja, den är ju inte det snyggaste, men det kunde varit värre också. Man får väl se det positivt. Nu måste vi pröva den bara. Okej. Tror du den kommer funka? Jag vet, jag svänger rätt. Inte för vi kommer behöva svänga någonting, men ja, rätt är det. Okej. 10. 4, 1, kör. Okej, jag är väldigt förvånad att det funkade hur bra som helst. Hur vet jag inte. Varför vet jag inte. Kom upp på banan igen. Roll cage och en vinge. Det var ju hur awesome som helst. Kolla, det kommer löv när jag spinner. För det finns jättemycket löv på marken just nu. Och detta är flat. Jag fattar inte varför de ska göra då så att marken faktiskt är ojämn när det ska vara flat. Jag... Kom igen, Axelot Gaming. Demon Gaming vill ha helt plana ytor. Ja, men upp då. Men kom igen. Vi är på väg. Okej, så. Okej, stirrig. Så. Nu ska vi kolla här. Är båda motorerna på fullt? Det måste de ju vara. Den är på fullt. Den är på fullt. Okej. Det steg alltså inte. Det var ju helt awesome. Nu ska vi tänka efter vad vi kan göra för att få lite mer action. Såklart. Allting kan toppas av med några motorer såklart. Eller raketmotorer. Typ där. Och där. Och där. Och där.
där. Kanske någon där och där och där, där och inte där. Men där. Ja. Awesome. Har vi plats i någon mer någonstans? Inte här bara kaffe. Jo, där. Där. Okej, okay, okej. Okay. Tror ni den kan röra sig nu? Vi ska se, vi ska bara... Det kommer vara helt galet. Kommer absolut inte funka. Kommer bara snurra runt någonstans. Men... Ja. Jag ska bara göra detta. Detta är bara drygt att se på. Så... Be right back. Okej. Okay. Den är kopplad och klar. Jag tror vi ska bara ställa oss lite bättre här. Någonting drar i marken. Anta att det är de där nere, men... Okej, okej. Där har vi det, nu har vi det. Kom igen nu. 3, 2, 1, kör! Kolla hans armar. Oh my god. Jag är nöjd. Det funkar det. Kom igen. Och så upp. Okej. Okej. Nu ska vi se här. Tre, två, ett. Shake hans face. Det är lite högt ljud, jag är osäker för det. Det känns som att jag måste skrika för att höra oss, men... Ja. Det är exakt vad en drag racing bil ska göra, bara flyga upp i luften. Ja, alltså... Nikolas armar utsträckta deluxe. Jag bara landar som ingenting. Okej. Okay. Då har vi sett det. Helt underbart. Ja, alltså. Som sagt, mycket denna vecka med i skolan och så. Så att detta är allt jag har idag. Men det kommer mer. Men ja, ännu en gång tack så hemskt mycket för alla prenumerationer. Ni som inte är prenumeranter än, tryck på den där prenumerationsknappen. Ni gör mig otroligt glada. Och ni andra, och ja, även ni, tryck på den där like-knappen, så vet jag om att ni stöder mig med det jag gör. Så tack så hemskt mycket. Och ja, allting funkar som det skulle, mer eller mindre. Så ja, tack för idag och peace out!